jobb heter det för tiden produktionsdesigner. Jag ansvarar för alla miljöer. Just nu befinner vi oss hemma hos Zlatans mamma i Rosengård. De har bott här i den här lägenheten. Det är väldigt fint att vara på en plats som har liksom andan kvar på något sätt. Men det viktiga är ju att vi berättar hur kände Zlatan i den här miljön. Dominik som spelar lilla Zlatan, han måste känna som vi tror att Zlatan kände. Och då kanske det inte är viktigt att väggen är vit för väggen var vit. Utan då kanske det är viktigt att det här är ett hem där min mamma gjorde så att jag skulle må bra. Zlatan Court är ju då en fotbollsplats som Zlatan har gjort till de boende och barnen i Rosengård. Och det var ju ganska besvärligt för oss, för vi behövde ju ta bort den. Och återställa den till det som var när Zlatan var barn, det vill säga en gammal grusplan med enkla mål och sådär. Zlatan! 92 känns liksom som att ja, men det är 92, det var inte så länge sedan. Och sen inser man att det är 30 år sedan och det är väldigt, väldigt stor skillnad. Det var lite svårare än jag trodde. Jag har precis gjort en 40-talsfilm och det var liksom enklare. För det är mer väldokumenterat.